HV71 vinner med 3-2 efter straffar mot AIK, Fredrik Bremberg. Vad känns som just nu att det blir 2 poäng? Nej, men det är ju viktigt för 2 poäng. Det är så att vi inte kan hålla hela matchen där, att de får kvittera in i slutet för 3 på hemmaplan. Men jag tycker vi kommer igen bra där i alla fall. 2 poäng, så vi har ju inte varit nöjda, men det är i alla fall positivt att vi får 2 poäng till slut. Vad tycker du om att matchen avgörs efter straffar? Om det har varit efter för länge? Nej, men jag tycker det är väl en kul grej framför för publiken. Jag har ingen emot det. Du satte ditt första mål i elitserien, 1-0 i första perioden. Vad säger du om målet? Ja, det var väl en styrning där. Laine har en hörn och lägger upp den till Rahim som skjuter in, och jag får en klubba på den, så att jag står med ryggen till, så jag ser inte riktigt hur den går in, men det är, ja. Alla mål räknas. Vad kan det betyda för egen del? Att... Nej, det är klart, jag menar, det har gått lite trögt. Jag är långt för nöjd än så länge med mitt spel, så jag menar, jag har en bra bit kvar till den nivå jag vill ligga på, men det är alltid viktigt för huvudet och för att måla. Ja, förhoppningsvis kan det bli lite värre. Är det lite ovant att spela i andra och tredje kedjan? Ja, det är ovant. Jag menar, man får anpassa sig. Jag menar, vi har en enormt bra första femma som alltid producerar, oftast i powerplay och fram och framspel. Det tycker jag inte mycket att säga om, men sen får man försöka komma in i matchen och jobba in på ett annat sätt. Menar, ja, det är det som är skillnad. Ni har bara en seger efter Ronaldo klipper de 9 första. Varför vill det inte lossna riktigt laget? Nej, jag tycker, men oftast när jag gör så sätter du sig lite på huvudet, fast det är många som har varit med i många år, så blir det ett bra lag. Det kan bli lite så oroligt i gruppen och självförtroendet får sin törn. Men jag tycker att jag jobbar på bra, och vi får försöka behålla lugnet och tålamod i gruppen. Så på lång sikt så tror jag ändå det kommer bli, ja, vi är ändå starkare på slutet, så att vi kommer bli bättre och bättre.